Fotbollskanalen är on tour. Vi är alltid precis mitt där det händer. Mm. Och det här bakom oss, mig och Olof här, är ju då... Gradskistadion. Det är där det kommer smälla, där de kastar urin på fotografer och liknande. Ja. Fotbollskanalen tour. Så om ni saknar Sundberg så får står han där. Han måste jobbar. Jobba. Det är breaking news. Han har startelvan och han är kanske först. Han är jävligt nervös för att det talas om att Expressen och Aftonbladet ligger på. Men Sundberg som vi ska credda här... Oj, där kommer löp. Han har Forsberg. Det är Forsberg som är skällen och Sebastian Larsson sitter på bänken. Här kommer han. Ja. Bra jobbat. Vi fick köra igång här. Vi piskar igång honom för att han ligger på lite. För annars vilar han lite för mycket. Andas nu. Jag vet inte, han är på gång. Hur ser det ut? Det ser ut som följer. Så här tränar de på sista träningen idag. Då körde de Andreas Isaksson i mål. Så körde de Mikael Lustig, Granqvist, Antonsson, Pierre Bengtsson. Ekdal, Källström, Dormas, Sängin, Zlatan, Emil Forsberg. Så är det, och där är Forsberg som Olof är inne på, den stora skill. Forsberg är bomben, som det heter på kvällstidningsspråk. Och vad tycker vi om detta då? Just Forsberg? Nej, Forsberg är en spännande spelare. Jag tycker han har gjort otroligt bra. Och jag gillar att de satsar på Forsberg. Sen gillar jag att Jimmy Dormas tar det steget ner. Jag tycker han tillför lite mer... boll och Sebastian Larsson, även för han har gått bättre i Sandland, så tycker inte jag tycker inte det är fel att satsa på Domas där. Känns det som en väldigt offensiv svensk startelva. Nu har vi ingen aning om hur det ser ut i utgångspositionerna, men just med Durmas på den positionen och även alltså, Forsberg är fantastiskt, men bakåt kan det hända saker, eller hur? Jag håller på för fullt där, så jag hänger fan inte med vad ni säger. Nej, men jobba vidare du då. Nej, jag har jobbat färdigt nu. Jag får ju skriva här samtidigt. Det är en offensiv startelva. Det är en väldigt offensiv startelva, vilket förvånar något faktiskt. Jag trodde ju på Sebastian Larsson igår. Sett till att man möter Montenegro, ett tufft motstånd här på bortaplan. Så absolut en offensiv startelva med Dormas på mitten, tycker jag. Kanske är det så att Hamrén gamblar lite nu när han vet att Vucinic, en av Montenegros bättre spelare, även om han är lite på nedgång, inte startar. Och han vet ju att 3 poäng här spelar bort Montenegro. Det är, Sverige kan nog ta ett poängtapp, det kan inte Montenegro. Så att, därför går han för knock, Hamrén. Då har annars varit en intressant för mig då här i ett sagolikt höstväder, novemberväder i Podgorica. Det är 20 grader, det är solsken och blå himmel och det är den här, ska vi kalla lite småsöta doften då, som koleldningsdoften som är liksom. Ja, hade man varit i Holland så hade man trott att alla rökte jazztobak, men nu är det istället så att de eldar på med den här kolen och det känns inte, de tar inte sitt klimatansvar, det kan man inte påstå. Men som sagt, intressant för att det var först och främst en svensk träning som var stängd, var öppen en kvart, och så vi Zlatan Ibrahimovic som ju alltid är ett intressant ämne, värma upp tillsammans med Rickard Dahan, fysioterapeuten. Det känns ju inte helt så att han bara rusar rakt ut och kör. Så det är rätt så mycket småförsiktigt med hans kropp också. Sen var det en montenegrinsk presskonferens med Stefan Jovetic. Det var ju lite tungt att dra fram honom. Ja. 5 getingar till Montenegros fotbollsförbund. Och sen hur Sundberg? Många getingar till Sundberg? Nej, men låt mig säga Sundberg. Sen har det ju varit lite en, vad ska vi kalla det för, en kamp och en attack ifrån Herr Lund mot landslaget. Ja. Kan du redogöra för den? Ja, det startade med under Sveriges 15 minuter som vi fick se på träningen. Då gick Olof Lund där till attack mot presschefen Niklas Bodell och sträckte upp honom rätt rejält. Sen så fortsätter den uppsträckningen in i pressrummet här. Och skälet? Skälet är ju att jag har ju suttit i massa möten med förbundet om att de ska vara lite öppnare och lite till mötesgående. Så stänger de 3 träningar och kröner det hela med en pressbuffé av Micke Lustig och Erik Hamrén. Jag tycker det är för dåligt och det framförde jag på ett tydligt och rakt sätt. Och jag fick till slut Bodell att få upp, trolla fram Andreas Granqvist. Det var vad han kunde trolla fram med så kort varsel. Och du kände att buffén smakade bättre? Ja, men jag tycker att det blev bättre med 2 spelare även om han nu fick skydd av podiet. För det var ju det här med svårt med mixen. Ja, men jag tycker att det är för dåligt. Här flyger liksom svensk press ner för
det räcker liksom inte med Micke Lustig. Jag tycker de kunde plockat upp några spelare till, men jag tycker att det blev bättre. Det smakade bättre. Den gick från en geting till två geting. Han var pressad modell. Titta på bilder på Instagram och Twitter. Han står liksom... Nej, det var han. Jo, men han står som korsfäst. Ja, det var en vänlig... Det var som att han var korsfäst. Ja. En vänlig uppmaning om att utöka buffén. Vad ska vi då säga om Stefan Jovetic presskonferens? Ja, det var Jovetic ett starkt namn, men han sa ju ingenting. Jag håller inte med dig. Jag tyckte det var klassiskt när jag frågade honom om Joe Hart, en av hans lagkamrat, när det brann på läktaren och det var kaos. Honestly, I don't remember. Han sa ingenting. Det bästa med den presskonferensen var att de hade vaskat fram en översättarkvinna som ju pratade perfekt svenska, men som aldrig någonsin kan ha hört fotbollstermer eller skrivit fotbollstermer eller talat i fotbollstermer. Det var helt fantastiskt. Ja, bäst var när hon översatte ett uttalande från Jovetic till att de hade förlorat mot Liechtenstein. Hon kunde uppenbarligen inte termen oavgjort. Nej, och då lyckades jag med tydliga signaler till Montenegros presschef att steka tolken. Så Jovetic gick rakt till mig på engelska. Så först presschefen och sen den stackars kvinnan som de hade släpat fram. Ja, men hon var ju usel. Du såg henne, men du tog inte ditt ansvar. Jo, jag gjorde det. Hon svarade på en fråga om mittfälts- och anfallsspel. Det var essentiet och det var dessutom, talar hon då om landskapsspelet. Ja, och det var också humor när hon under Hamréns presskonferens kom av sig mitt i sin översättning och var tvungen att fråga Hamrén, what did you answer? Ja, det var synd om henne. Men som sagt, detta är, och vi, titta här, det här står vi. Det här är inte Friends, utan det här är Gräskestadion. Och det är liksom precis utanför. Man har sköna kaféer och du ser ju själva hur det ser ut här, Lund, eller hur? Och där är ett litet fint hus. Han sitter han precis vid där det ska vara liksom, med killen precis i närheten. Han har en pebble på en av sina bilar i fordonsparken. Det är han vanlig. Hur mycket är det på? Det är säkert på 3 euro. På Friends låter de honom parkera hejvilt. Annars gillar jag det lite lokala Ramlösan som är grymt. Ja, den är Diva. Ja, det är snart dags hem till sviten. Welcome to my crib. Ja, men det är så här. Det är ett gammalt sliten arena, minst sagt. Och den ligger liksom mitt i absolut, ja, det är en helt vanlig liten park och några hus och sådär. 10 000 galningar kommer att vara och de kastar alltså muggar med urin. Ja, det gjorde de i samband med Englands match på fotografer, så talan, watch out! Vad är det för fågel på din arm? Det var ju den bästa frågan. Ja, Simon Bank. Ja, renässansmänniskan. Ja, de tunga journalisterna ställer de tunga frågorna. Ja. Vad är det för fågel? Han rånade. Jag vet inte. Och Erik Hamrén försökte liksom lägga sig som Jan Eliasson med att det var någon fredsduva. Men det såg mer krigiskt ut. Ja, jag är inte tatuerad så att... Nej, absolut inte. Jag skulle aldrig våga. Sundberg. En. Va? Men framme, var är den? Ja, den är framme den. Här på ryggen. Jag missar den. Nej, nu måste vi se vad är det för. Jesus! Det är ju nyckeln. Det är stadens nyckel till Uddevalla. Det är stadens nyckel till Uddevalla. Breaking news! Breaking news! Flasha! Tryck på push-funktionen. Han har fått stadens nycklar till Uddevalla. Freds... Inte lika bra som fredsduvan. Men, fredsnyckel. Absolut. Jag är chockad. Jag tror vi lämnar det här. Vi ser fram emot matchen imorgon. Det kommer bli bra tryck här. Det blir en intressant match på alla sätt och vis. Och jag älskar så här. Bara åka in och göra en smash and grab. 1-0. Jag vill ha en grismatch och 1-0. Och så hem med charter. Ja, och jag gillar också urin i muggar. Ja, det gillar jag. Och inte minst den här sändningen när vi fick två tunga avslöjanden. Den svenska startelvan med Forsberg som är det intressanta ämnet. Och nu tar vi nyckeln och låser det här programmet. Låser vi. Nu låser vi. Det svenska försvaret.